Fördelarna med att bryta ryggen kan låta lite lustigt, och det är inte det första man tänker på. Vem hade kunnat tro det liksom, att det skulle vara en video om fördelarna med det? Men jag pratar från min egen erfarenhet med en komplett TH12 ryggmärgsskada då, på grund av en fallolycka. Och jag kan bara prata för mig själv, men jag hoppas att mina tankar kan hjälpa någon. Det första som jag fick lära mig av att skada mig, det var ju att jag vågade fråga om hjälp. Det kom väldigt fort, man förstod att okej, får jag inte hjälp nu, då är det liksom, då är det kört. Så var det. Och det var verkligen, det är någonting så viktigt för oss att kunna våga fråga om hjälp liksom. På grund av vad som helst, mår man dåligt, behöver man hjälp med något fysiskt, eller om man öppnar upp sig bara. Och fråga om hjälp kan vara bara öppna upp sig. Så det var det första som jag lärde mig. Också viktigt. Och sen efter fasen då jag i stort sett var vid liv på grund av hjälpen jag fick, så kom det att jag ville bli självständig liksom. Det blev mitt mission så att säga, mitt livsmission. Och med det så kom det här tålamodet, du vet. Och problemlösningen. Det blev... Då fick jag det här problemlösa tänket, för på något sätt, man blir ju på nytt född när man bryter ryggen så här liksom. Det var ju blöja, haklapp, nappplaska, you name it. Och när allting blir nytt, alltså hela livet blir nytt, och ingen kan liksom säga åt dig att det är så här du ska leva, och ingen kan, du kan inte som titta på någonstans hur du ska forma hela ditt liv liksom. Och så att man blir den där problemlösaren som försöker lösa alla problem hela tiden. Du vet, det var ju problem efter problem, små problem som stora problem. Och det var bara att lösa, som man fick jag fick ruskiga problemlösa tänket på grund av det då. Och med det kom det här, och tålamodet också. För att det tar lång tid, och speciellt att lära sig liksom förflytta sig och flänga omkring utan benen i funktion liksom. Det tar ju... Alltså det tar... tid alltså. Det tog tid att säga det där, för att det tar tid. Och sen med tålamodet som jag fick då, även ganska tidigt då, eller väldigt tidigt i skadan, så kom ansvaret. För första gången i mitt liv så började jag ta ansvar för liksom att gå efter klockan och ta ansvar för när jag skulle få på muggen och du vet, allt sånt. Som jag verkligen behövde, för att det är på liv och död liksom, sådana här saker. Om man inte har det gratis, den här känslan att ja, men nu måste jag få på muggen, så måste man på något sätt liksom klocka det, fixa det på något annat sätt. Och då var det ju ansvar att hålla tiden där. Och hälsan, alltså ansvar över hälsan. Det blev, i början var jag sjuk väldigt mycket, mitt immunförsvar var helt åt helskotta liksom. Och började ta ansvar över hälsan, det var så viktigt att ta hand om kroppen. Det blev som viktigare än någonsin, jag har aldrig varit sjuk tidigare. Farmor sa att det var nyponsoppan, men jag vet inte vad det var, men jag var nästan aldrig sjuk. Men efter skadan så blev jag sjuk hela tiden. Och det kom ett skifte, jag förstår att nej, det här går inte. Jag kan inte ha förkylning efter förkylning, magsjuka, urinvägsinfektioner, you name it alltså. Det var pest och plåga, för jag var inte ens van att vara sjuk. Vad som händer, att det här suger. Nu, alltså jag har aldrig tagit hand om hälsan så bra som nu. Och via kost och mådunder alltså. Hälsan är som, känns som grunden till allt. Till allt välmående så är det liksom, det man får i sig, det liksom... Det sätter sig överallt och det kan man liksom dela med sig till världen och till sig själv. En av de viktigaste sakerna jag tycker är den här ödmjukheten och förståelsen som jag har fått för alla människor i alla situationer liksom. Det spelar ingen roll hur man ser ut eller vart man kommer ifrån eller om man har något mentalt problem eller något fysiskt problem eller liksom vad som helst, så är man jämlik på något sätt nu. Varenda människa har blivit... Det är som ingen skillnad på någon nu, hur man än ser ut. Och
det kom med det här när man hamnar själv i rulle, från att vara helt normal liksom, folk som är som normal, så till dagen efter så satt jag i rullstol och så en liten knatte pekade på mig, handicap, handicap, du vet, man bara, handicap, vad fan, jag är som alla andra liksom, what the heck. Jag tänkte för mig själv, för jag såg inte mig själv som någon handicap, jag såg mig själv bara som, ja men då ska jag använda rullstolen nu, är det en stund eller är det resten av livet, ah, don't give a rat's ass, men du vet, jag känner mig inte som någon handicap, så det. Och jag ser inte någon som ett handikapp heller nu heller, och det är skönt, alltså man blir så ödmjuk som sagt, och det är något stort man har fått av det här, väldigt stort. Och av att skada sig så, det har ju hjälpt mig att hålla mig i nuet liksom, så för, just för att fokusera på de här små problemen och MacGyver-lösningarna och så, Chuck Norris-lösningar, så är man illa tvungen att hålla sig i nuet. Jag kan inte komma på något nytt sätt eller snabbare sätt och stänga dörren på, om jag sitter och funderar på, ah, shit liksom, för 2 år sedan så kunde jag bara göra sådär, jag kunde bara gå liksom, det gick svinfort, det var bara låsa dörren helt vanligt liksom. Men på det sättet så kommer man ju som ingen vart, man tar ju sig inte framåt, och det kom också efter ett tag liksom, och det här, det hjälper inte vad jag kunde göra för 2 år sedan, att jag kunde gå och göra det här. Nu gäller det verkligen att omforma sig själv och omforma hur man gör allting. Och så, det hjälper en att hålla sig här, vilket är så jävla skönt, för att jag oroar mig inte över framtiden knappt alls. Ibland kommer det en liten noja, men den biter inte. Och ibland tänker jag tillbaks, satan, det skulle vara nice att bara kunna få liksom, åka snowboard, men du vet, det biter inte på något sätt, för att jag har insett att det är viktigt för mig att hålla mig i nuet. Det är det för alla, men jag har förstått det på något sätt sen jag skadade mig. Och just det här med att hålla mig i nuet, med det kom fokusen. Jag har fått sån fokus. Förut så hade jag jättemycket att stå i liksom. Och nu när jag inte kan stå någon mer så har jag fått sån fokus att ett uppdrag, okej, okay, ska framåt där, driver framåt som den stenbock man är, men förut var det liksom jonglera på massa bananer och stod ju mycket medan jag slängde in järn i elden liksom. Ingen fokus på vart man skulle ta sig framåt, och det blev annorlunda nu liksom. Det krävs full fokus och full känsla av här och nu för att lära sig nytt och ta sig framåt. Det är nice, det är skit. Livet blir riktigt nice på det. Och med det här sagt att livet blir nice, det är uppskattningen för livet och hälsan och alla runt omkring sig och hela allt liksom. Mycket mer uppskattning. Det var förut tog man hur mycket som helst för givet liksom. Jag tog hen för givet och jag tog mig för givet och jag tog det för givet och jag tog den verkligheten för givet och jag tog de tankarna och bombvanorna, bombetamp och allt var liksom bara för givet liksom. Men nu är det som att jag tar knappt något för givet. Jag tar för givet att jag kommer andas tills jag coolar, och jag tar för givet att jag kommer få mat och sånt, men det lär ju också kanske förändras en dag, man vet aldrig. Men uppskattningarna kommer för att man lär sig uppskatta de små sakerna, just det här med problemlösningar också, som man löser med små problem. Men fan vad det är skönt att lära sig nya saker, så små trick med stolen liksom, och kanske hoppa ner för 2 trappsteg liksom, man klarar det, man bara yes, fan vilken känsla, och man uppskattar det lilla och tar sig ner för 2 trappsteg som liksom för 2 år sedan kunde jag bara hoppa ner och jag såg inte ens de här trappstegen liksom, och nu är det liksom shit. Alltså, jag klarar trappstegen liksom. Grymt. Och med det sagt så kan jag hoppa till det här att det är kul. Alltså det är ruggigt kul att sitta i rullstol. Det blir som att, förut så gillade jag att skate liksom, bara för skoj skulle jag, var inte någon väldigt duktig, jag var en amatör som diggade att skate liksom, bara skate omkring och glida. Nu sitter jag i en rullstol nästan dygnet runt liksom, och det är som samma sak men en annan form av skating liksom, bara ha kul här, just att stiga ner för trapp och komma på ett nytt trick, så svinkul alltså. Och man ser ju liksom på stan, man drar en liten trick och folk kollar bara shit alltså, snubben trixar i rulle liksom,
man blir impad lite. Det är lite kul liksom. Så här, bara, fan alltså. Du ser så, rullstol kan vara kul också. Ja, det är nice. Alltså. Det var inte ens lika roligt att gå, utan det var roligare i rullstol. Visst, det kan vara jobbigt när det är gegg och massa snö liksom. Då är det praktiskt att kunna gå, men det är kul. Oftast det kan vara kul att gå också, men rullstol, det är good shit alltså. Och sen det viktigaste, liksom, kärnan i allt, hur jag har tagit mig framåt överhuvudtaget i livet, det är ju acceptansen liksom. Den har jag jobbat på så länge, långt innan jag skadade mig också liksom. Acceptansen är det kärnan liksom, det kärnfrö liksom, roten av allt annat i, som jag har lärt mig nu. Verkligen, hade jag inte accepterat min situation liksom, hade jag inte accepterat att jag behöver hålla mig i nuet och allt annat liksom, så hade jag gått käpprätt åt helskotta liksom. Då hade det inte spelat någon roll om jag hade suttit i en gungstol eller i rullstolen liksom. Och allting som jag har pratat om idag, som jag har lärt mig att bryta liggen, det finns mycket mer. Och det känns, jag gjorde tidigare en video liksom, jag spelar in det här och jag har 45 minuters videomaterial som jag pratar om samma saker som nu. Jag höll på att redigera hela natten, men sen insåg jag att det blir för långt alltså. Avsnittet, jag var redan på 30 minuter och höll på klippt och donat, så nu gör jag lite kortare. Jag hoppas den här blir lite kortare, men ändå kommer jag till poängerna liksom. Och jag lär väl gå in på djupet med det senare, men i alla fall så allting det här som jag lärt mig, som jag har berättat nu, att ha kommit med det här, att jag bröt ryggen och fick acceptansen för det, och sen bestämt mig för att ta mig vidare och framåt, så krävs det en djup kärlek för sig själv liksom och sin kropp. För att nu tänker man, jag skulle kunna hata mina ben för att de inte kan gå liksom, eller jag skulle kunna hata min rygg mer för att den inte gör som jag vill, men det är inte dens fel, så varför ska jag hålla på och hata? Så det krävs liksom den här djupa kärleken för sig själv, trots att benen inte kanske rör på sig om man vill det, så. Och när man har den där djupa kärleken för sig själv och acceptansen och allt annat som jag berättat att man har fått, så speglas det överallt i världen liksom. Det känns som att så som jag känner här inne för mig själv och för andra runt omkring mig, det speglas i världen på något sätt. Att sen jag skadade mig så har mitt liv blivit mycket mer kärleksfullt runt omkring. Väldigt mycket mer kärleksfullt. Och det ligger nog väldigt mycket i det att jag inte sitter i gungstol och bara tittar ut genom fönstret. Utan jag är där ute och sprider kärlek och visar att jag älskar mig själv. Trots det här liksom. Och det speglas och världen är skit nice, livet är ruggigt nice. Trots det här liksom. Och viktigt att förstå, har jag insett, att man ska ta hand om sig själv så gott det går. Trots sina omständigheter. Vem kunde tro att det skulle vara så givande att bryta ryggen? Livet är allt lustigt va? Det kommer säkert komma mer som jag pratar om det här. Men this is it for this time.